Nu är det så att bokrean står för dörren och det är väl ingen vågad gissning att ett rejält antal hyllmeter av böckerna som köps kommer att vara deckare. 2016 så stod deckare och spänningslitteratur för 45% av den svenska bokförsäljningen. Och av de 20 mest sålda skönlitterära böckerna var 11 svenska kriminalromaner. Den svenska deckarboomen verkar aldrig ebba ut. Och vad är det här egentligen med deckare som trollbinder oss så mycket? Det ska vi prata om med doktorn i litteraturvetenskap Carl Berglund. Välkommen hit! Tack så mycket. Du har skrivit en avhandling om deckare. Och innan vi börjar, jag måste bara visa den, för det är lite kul. För att när man tänker doktorsavhandling, då tänker man kanske inte att den ska se ut så här. Nej. Du har valt omslag som verkligen... Så det ser ut som deckare i lite gamla, lite olika genrer. Så här. Precis, och dessutom då tre böcker, så att det blir som en trilogi som också då... Just det, för det är också helt en rätt i genren, kan man säga. Ja, nej, den sticker ut lite inom mitt fält. Ja. Vilken del är mest spännande av de här tre? Jag skulle nu säga att del tre är den som tilltalar flest, eftersom det är den som handlar om då just det litterära innehållet i genren. Men du, hur fastnade du för just deckare? Men att läsa deckare, det gör vi väl kanske alla, men att verkligen forska i det? Ja. Jag blev som många andra intresserad av just den här frågan som kommer upp hela tiden. Varför är de så populära? Och när jag började, det var 2011, så det var mitt under den här värsta Stieg Larsson-hysterin, kan man säga. Mm. Alla pratade om deckare på kultursidor överallt. Men inom litteraturvetenskapen så var det här väldigt underutforskat. Så att rent vetenskapligt visste vi väldigt lite om den här genren. Så det blev som en sån här... En paradox. Alla talade om det, alla läste om det, men forskningen brydde sig inte om det. Så att det var det jag var intresserad av. Varför brydde sig inte forskningen om det, tror du? Därför att litteraturvetenskap generellt då har ju sysslat med den kanoniserade litteraturen. Den estetiskt intressanta litteraturen och populärlitteraturen är ganska styrmoderligt behandlad av litteraturvetare. Om du då tittar på utvecklingen av deckare, och då tänker jag så här, en utveckling från, låt oss säga... De här pusselgåtorna som Agatha Christie ofta skrev om och som, jag vet, all upplösningen hade man i ett vardagsrum någonstans. Ja. Och om vi utgår därifrån och ser framåt, vad har hänt? Det som har hänt är att man kan säga att det har lagts till nya bitar till genren hela tiden, så att den successivt har expanderat lite grann. Så kom polisromanerna, så kom thrillern, så kom seriemördartrillern, kom psykologiska spänningsromanerna. Och allt det här har då fogats in under samma genre. Så det som har hänt, alltså en förklaring till varför deckare är så populära, är just också väldigt enkel. Att genren har breddats. Alltså vad som kallas deckare eller spänning idag. Det är oftast använder man den här ganska vaga termen spänning. Det är ju mycket, mycket, mycket fler typer av berättelser. Alltså det rymmer då dels de här, vad ska man säga, mysberättelserna i skärgårdsmiljö då, som accentueras med ett mord till stenhårda gängskildringar eller fängelseskildringar. De här berättelserna har ju på ett sätt väldigt lite gemensamt. Men man ska också komma ihåg att trots att då genren har expanderat och svält, och man kan ju då kalla att den har blivit urvattnad kanske, så är fortfarande den hårda kärnan i genren påfallande intakt. Alltså nästan alla de här berättelserna, åtminstone de i det kommersiella toppskiktet som jag har studerat, de handlar ju då om ett mord som begås, som sen utreds på ett eller annat sätt, och där mördaren i slutet åker fast. Så att den modellen som har hängt med sen Sherlock Holmes dagar, den är ju fortfarande där nästan jämt. Om man ser på de senaste åren då, i samband med den här deckarboomen som verkligen har kommit, finns det några författare som är mer betydelsefulla här i Sverige, tycker du, för genren? Än andra. Ja, absolut. Och jag brukar räkna upp kanske tre som man ska nämna. Eller man kanske också måste säga fyra, för att på något sätt så grundmuras den här ryktet om den svenska deckaren som samhällskritisk med Sjöwall Wahle redan på 60-70-talet. Mm. Och det har sen hängt med. Det här uppdateras sen av Henning Mankell på 90-talet. Att en samhällsengagerade deckare når ut väldigt brett också i utlandet för första gången. Han är den första svenska deckarförfattare som verkligen blir stor utomlands. Sen ytterligare en författare som är väldigt, väldigt viktig är Lisa Marklund. Mm. När hon debuterade 1998 med Sprängaren så var genren, innan henne så var den väldigt mansdominerad. Det handlade om de här
ganska buttra kommissarierna som hade magsår och drack mycket kaffe och grubblade över livet. Som Wallander och så, som Beck och Van Veeteren och så vidare. Mm. Medan Annika Bengtsson då var en rapp, frejdig, ung, kvinnlig journalist som också var småbarnsmor. Och det där har ju tagit ett väldigt stort inflytande för hur genren har utvecklats sen under 2000-talet. Och sen, sist men inte minst, måste man ju också nämna Stieg Larsson såklart. Mm. Vars hela, vad ska man säga, kommersiella supersuccé saknar motstycke och verkligen har lyft ut svensk populärlitteratur i någon sorts globalt hyperbästsäljare. Kretslopp. Ja, jag minns att det var något sånt där medelhavsland precis när det var som störst och alla satt på olika språk och läste Stieg Larsson och det var fascinerande. Du, när du tittar på alla de här på alla de här deckarna då, på huvudpersonerna, då tänker jag inte på mördarna utan på de som löser fallen. Kan man se något speciellt hos dem? Är det någonting som går igenom? Du pratade tidigare om att man drack kaffe och det hade ont i magen. Ja. En sak som är väldigt tydlig är att det är en väldigt, ska man säga, stabil, svensk, heterosexuell, vit medelklass som utgörs av de här huvudpersonerna. Mm. Vilket ju kanske inte är så konstigt, men det kan ändå nämnas att det på något sätt är det som står i fokus. Det är de personer vi förväntas identifiera oss med. En annan sak som är viktig är att de kvinnliga huvudpersonerna är i klar majoritet under 2000-talet. Alltså det är mycket, mycket vanligare att vi läser om kvinnor som utreder brott nu än att vi läser om män. Vilket man kanske inte riktigt tror. Om man ser till genren historiskt har det precis varit tvärtom. Alltså att det är män som utreder brotten. Och en tredje sak är att huvudpersonerna har föryngrats. Alltså det skett en sorts fokusförskjutning. Så att väldigt många är då mellan 30 och 40, alltså någonstans mitt i livet när man då ska kombinera stressigt arbetsliv då med småbarnsliv. Mm. Jag kallar ju min sista del i avhandlingen för död och dagishämtningar. Vilket är för att det är precis det handlar om. Alltså. Ah. Alltså, man utreder brott och spektakulära händelser på olika sätt. Men lika viktigt, vågar nästan jag påstå, är just de här vardagsskildringarna och slitet med det. Och att på något sätt försöka kombinera de här två sakerna som inte låter sig göras nästan. Så att man sviker alltid någon. Och i deckarna sviker man då i regel sin familj, vilket leder till död och dagishämtningar. Sista delen i din trilogi då. Precis, med också ett jättesnyggt omslag. Jag tycker verkligen det är så läckert. Nu pratar vi lite om deckarna, men om vi tittar på mördarna då i böckerna. Kan man se någon röd tråd där? Ja, men det finns mönster också där, helt klart. Och en sak som jag fanns slående när jag började undersöka det och läsa de här berättelserna mer systematiskt. Jag har ju gått igenom då över 100 berättelser i toppskiktet. Det var att väldigt många hade någon form av psykisk sjukdom helt enkelt. Så det angavs som en förklaring till deras beteende. Och som förklaring till den psykiska sjukdomen låg då någon form av trauma i barndomen. Alltså att de mördarna hade blivit utsatt för någon form av övergrepp, ofta av sexuell natur. Mm. Och det blev då förklaringen till varför de sen började mörda senare i livet. Det där kan man ju... Man kanske inte ska dra för stora växlar på det här. Alltså jag tror inte att författarna på något sätt vill svartmåla psykisk sjukdom eller något sånt här. Men ändå ett drag då. Så att, men kan man säga att om man tittar på de här tre delarna, din doktorsavhandling, innehåller den här liksom deckarkoden? Om man nu ska skriva en bestseller, läser man den här och sen kan man skriva en? Både ja och nej. Ja. Jag skulle säga att det är del 3 i så fall man ska inrikta sig på, för att det är den som behandlar det litterära innehållet. Man handlar mer om marknadsföringen och om bokmarknadsaspekter av det hela, vilket också är en viktig del av den död här framgångs... Död och dagishämtningar, det låter ju som någon sorts deckartitel. Ja. Tack så jättemycket för att du var här. Det här var otroligt spännande. Ja. Kul att jag fick komma. Ja, det var jätteroligt att du kom. Nu ska vi...